lite grann hur det ser ut här. Här har vi då rugbylaget. Det är det här Heights-laget som han, den vita i mitten som är väldigt kort, med Graham, som vi bor tillsammans hos. Det är hans rugbylag. De har match på lördag och vi är här och kollar på träningen. Eftersom vi kan så mycket om rugby så ser vi direkt att det finns lovande spelare och en hel del luckor som måste fixas till på lördag, men vi är inte oroliga. På lördag ska vi alltså gå på en match med de här killarna. Och vi ska dessutom filma hela matchen så att Graham kan ha det som sitt material. Så att det är för matchen, första säsongsmatchen. Ja. Säsongen börjar med den här matchen. Fantastiskt. Så att vi är här på vänster sida, så ser ni det lite bättre slummen. Alltså det är inte slum utan det är lågklassboende. Och går man vidare över vägen så är det liksom lågklass. Och bakom den så kommer sen slummen. Och där är det livsfarligt. Och det, här ska vi inte röra oss själva. Här ska vi inte vara. Vi ska vara på andra ställen. Ja, men nu är vi. Och det är en skola som ni ser till höger som kommer in i bild. Ja, så har vi det. Ja.